Hej hej och varmt välkommen. Idag ska jag göra fläskytterfilé i grönpepparsås, tänkte jag. Och det är en utveckling av kotlett i ugn som jag har gjort tidigare på den här kanalen. Men jag ska lägga köttet i en grönpepparsås och in i ugnen en timme ungefär. Och det ska vi ha sallad och potatis. Så vi kör igång på en gång. Och här har jag en fläskytterfilé som är ungefär 8 hektar. Som ska skäras i bitar eller skivor och sen in i en ugnsform. Som sen grönpepparsåsen ska täcka sen. Så den då skär vi dem i skivor. Vi tar dem ungefär en centimeter. Lite mindre, mellan en halv och en centimeter. Sådär. Så då lägger vi dem i plåten. Sådär, fick jag plats med alla skivorna i. Så nu ska vi göra såsen. Och då så har jag 2 matskedar grönpeppar. Som jag ska mortla. Så blir det lite mos av den. Det här blir jättebra. Och till det vi ska få börja med att fräsa en gul lök och 3 stycken vitlöksklyftor. Sådär. Och det små drar vi ner plattan på en 3 ungefär. Nu ska vi bara så att bli. Sen tar vi 2 deciliter crème fraîche. Och 5 deciliter vispgrädde. Vi tar ungefär en halv deciliter soja. Så får man den här bruna färgen. Vi tar 3 matskedar koncentrerad kalvfond. Och sen häller vi även i grönpepparkornen. Och sen skruvar vi upp plattan, så nu ska det här bara bli lite varmt. Så att allting blandas väl. Och jag kommer även ha i konjak, så en matsked konjak. Vill inte ha konjak så hoppar ni över det. Och sen börjar vi med dionsenap och då tar vi börjar med en tesked. Så nu ska jag bara göra ett litet uppkok bara. Smakar av. Ta en tesked senap till. Så nu kommer vi röra hela tiden tills den börjar och får de första bubblorna på ytan. Då stänger vi av plattan.
Där ser ni, där börjar det. Så slänger vi av. Så ugnen är på 200 grader. Så det kan ni knäppa på den in medan ni håller på att göra såsen så den hinner bli varm. Det här är Organic Herbs. Det här har jag köpt ifrån ett New Buddy. Och av min systerdotter. Så det finns det tre olika kryddor. Fransk kryddmix. Oregano. Och timjan. Jag ska använda lite av timjan nu. Tar jag bara en tesked bara. Så, en halv tesked. Perfekt. Mm. Så nu häller vi över såsen över köttet. Så det täcker. Så där. Och sen in i ugnen. Och när jag sätter in i ugnen så sänker jag värmen till 150, för när man öppnar ugnsluckan så försvinner 50 grader. Så då blir det 150 grader. Och i en timme. Och till det ska vi även ha en sallad och kokt potatis. Jag kommer även ringla in över lite olivolja. Så där. Och så mosar lite fetaost över bara. Så, då är salladen klar. Då är det bara att koka lite potatis. Så där, då testar jag. Jo då, nu. Så, kotletterna klarar de också. Det är perfekt. Ja. Jag ser på lite sås. Då har vi gjort en fläskytterfilé grönpepparsås på kokt potatis, morötter
Och en grön sallad till med lite feta ost. Jättegott faktiskt. Och lite morötter i potatisen. Det funkar jättebra ändå. Men receptet hittar den såklart på min hemsida. Det originalet, kotlett i ugn, hittar ni heter det här uppe. Så får ni ha det bra, så ses vi i nästa video. Smak och måltid. Hej då!